SDs riksdagsledamot Josef Fransson har uppmärksammats efter ett utspel om vapen på plattformen X, tidigare Twitter. På tisdagen skrev han, citat, Sveriges laglydiga medborgare behöver bättre skydd mot terrorister och gängkriminalitet. Funderar på om man inte skulle kunna låta ostraffade civila bära handeldvapen i kombination med löpande utbildning och skjutprov. Tror många skulle ta chansen även om de fick betala varenda krona själva. Vad säger ni? Överväger fördelarna? Aftonbladet snappade upp det här och intervjuade Fransson som då sa att, citat, om man jämför oss med USA, som definitivt inte har ett perfekt system, där har de en del i den privata befolkningen som skulle kunna stoppa ett sånt attentat som skedde på Drottninggatan. Det hade förmodligen inte gått så långt i USA. Men han säger samtidigt att USAs system är långt ifrån perfekt och att det skulle kombineras med en kontinuerlig utbildning och att man får göra skjutprov minst en gång per år. Det här är ju en debatt som alltid slutar i att sossar börjar härja om USA. Men en sak vi ska ha väldigt klart för oss är att Sverige ju inte är USA. Det frihetliga som är så himla viktigt för amerikaner är inte alls lika självklart för det historiskt kollektivistiska Sverige. Här brukar det i princip räcka med att någon gråsosse säger att polisen har faktiskt våldsmonopol och det ska upprätthållas för att debatten ska anses avslutad. Men det är ju inte så enkelt. Meningen, i Sverige har polisen våldsmonopol, lurar ingen. Nej, inte ens den som vill bli lurad för den upplevda trygghetens skull. Det är helt enkelt för uppenbart att det inte stämmer. Inte i dagens Sverige. Reaktionerna på X lät i alla fall inte vänta på sig och någon skrev att det är ett dåligt och otidsenligt förslag. Du som politiker borde istället säkerställa att det i fredstid bara är polisen som har det riktiga våldsmonopolet, inte gäng och kriminella. Om du prompt vill bära vapen så kan du ta jägarexamen ut i skogen för att skjuta björn. Och medan jag kan hålla med om att det faktiskt är politikernas uppgift att upprätthålla det riktiga våldsmonopolet så har det ju idag gått så pass långt att det inte kan upprätthållas och inte kommer att upprätthållas på x antal år. Med tanke på klanerna och gängkriminaliteten. Och det är ju inte vapenbärandet i sig som är intressant, utan att försöka upprätthålla någon form av säkerhet medan samhällskontraktet är totalt brutet. Någon annan skriver att det skulle definitivt minska våldsbrottsligheten om gärningsmännen var medvetna om att tilltänkta brottsoffer kunde avvärja angrepp och försvara sig på riktigt. Jag tror verkligen att det ligger någonting i det hon skriver, för som det ser ut nu så vet ju de kriminella att så fort de börjar vifta med ett vapen, ja då är folk försvarslösa. Och i praktiken blir det ju då så att de kriminella har den riktiga makten, medan vanligt folk får gå runt och hoppas på det bästa. Om polisen inte kan garantera medborgarna sin trygghet och säkerhet, varför ska då inte laglydiga och vapentränade svenskar få beväpna sig? Här har vi någon som skriver att vi har vapen för jakt och målskytte, inte för att skjuta människor. Och så svarar någon annan att han verkar ha missat att idag är de kriminella väldigt välbeväpnade, till och med bättre än polisen, och att staten har missat tåget. Det här handlar ju inte om att man vill gå runt och skjuta människor. Det här handlar om att vi har ett stort problem där gemene man är totalt försvarslös inför de tungt kriminella som är tungt beväpnade som blir allt fler. För hur mycket man än önskar att våldsmonopolet ska upprätthållas så kan man i nuläget knappt se det i kikaren. Om man inte tar till vissa drastiska åtgärder. Men det verkar ju de allra flesta partier vara för fega för. Men det är ju antingen något i stil med Josef Franssons förslag eller att fortsätta precis som vi har gjort hittills. Att babbla på med ett våldsmonopol som alla vet är som bortblåst medan tonåringar springer runt med automatvapen i händerna.